snuskungar. Baron is dead. Fast nu skulle vi, Olle, prata inte om könsorgan sådär. Vagina. Det där var okomfortabelt. Vietnam. Hej, Lou, du behövde säga det på engelska också. Det var svenska. Sådana vagina. Ja, det är svenska. Vagina är engelska. Då kan man inte säga klitoris. Vad för killekonerna? Jakob, har dina föräldrar berättat för dig? Jag kan inte säga. Jag måste be.